Jag har en fråga. Min första fråga kanske inte är jättecentral för hela boken, eller så är det det. Det är det jag är nyfiken på. Boken inleds med en definition av slyngel och slina. Varför gör den det? Känns det ologiskt på något sätt? Nej, för mig gör det inte det. Men för någon som inte sen har läst så kanske man undrar lite när man slår upp boken. Men jag ska svara, men jag är nyfiken på vad du tänkte kring det. Ja. Hör ni mig? Jag ska svara, men jag är nyfiken på vad du tänker kring det. Där är nog min tanke lite att, men gud vad tråkigt om jag svarar på det. Vad man tillåts göra utifrån det kön man har. Var gränsen går för när man går över vad som är acceptabelt. Det är jättefint sammanfattat. Men jag tycker mycket om ordet slyngel också. De säger att jag ska hålla den jättenära, så det är därför jag har den på hakan. Hör ni mig bra som jag kan? Jo, men slyngel är ju typ ett av svenskans vackraste ord. Slyna är också ett vackert ord, men på ett annat sätt. Och jag har hört att slyna är som typ femininum och slyngel. Fast det är nog mer som att de är avvinglade av varandra. Och det bara i sig säger ju ganska mycket om vad en kvinnlig slyngel läses som, en slyna. Och jag tänkte att den här boken handlar om så här, lyftare som är professionella lyftare, vilket man ju inte brukar vara. Och om en slyngel som är ute och lyftar som är en tjejslyngel. Och jag tänkte att den där definitionen av slyna och slyngel säger väldigt mycket om. Ja, precis som du sa. Ja, jag kan prata mer om det. Men om vi tittar lite bakåt i litteraturhistorien så är det full av män som reser kors och tvärs över kontinenter och erövrar och utforskar och äventyrar och upplyser sig själva. Det kan man ju få göra. Det kan man absolut få göra. Men här är det två kvinnor. Ja, det är en kvinna, så är det en som efter ett tag visar sig ha en helt könsidentitet som inte är särskilt så här, vad heter det, bipolär. Ja, men jag, antingen eller, kvinna eller man. Men i din roman så reser karaktärerna av andra skäl än att ta sig från punkt A till punkt B. Vad är det som fascinerar så med resan då, liftande då i synnerhet? Jag tycker att resande är en ganska speciell grej, för att nu för tiden är det så himla så här klassat. Alltså jag menar, det är bara vita, rika personer och så som kan resa för kul skull. Så liksom resande är lite passé-grej, tänker jag. Eller hur ska man säga? Jag tycker inte att det är så hett med turism och så. Men det är klart att man ska upptäcka världen. Jo, men vad som är spännande var väl att, alltså jag tycker att vägboken är en spännande genre. Och det är ju skönt att få skriva den befolkade av så här kufiska mellanrumspersoner som de har andra syften, de här en samlar berättelser om världen, medan den andra hon drar iväg sig för rastlöshetsskäl. Men denna gången så får hon lära sig lite om livet på ett annat sätt än hon hade tänkt. Svarar jag sammanhängande? Det tycker jag, absolut. Jag tvivlade inte med bara. Annars är det bara att hojta fram frågor härifrån också. De är med om helt fantastiska saker. Till exempel vad då? Att bara hoppa in och möta en filmstjärna i bilen. Mm. Till exempel. Ja. Men det händer ju när man lyftar. Gör det det? Jag har två vänner som lyftade med en mycket känd svensk fotbollsspelare. De bara, jaha, vad jobbar du med? Han bara, nej, men jag spelar fotboll. De bara, vad gör du annars då? Han bara, alltså jag spelar fotboll. Jag kommer inte ihåg om det var. Jo, Pascal Simpson. Men när du som författare tänjer verkligheten så att den nästan går sönder, när det blir något mer än verklighet, är det särskilt roligt att vara författare i den sortens berättande? Jag har ju bara skrivit den här boken. Men jag tror att saker blir ju roligare när man får tänja och spräcka gränser, alltså både i språk och i historia. Typ som när man blir förälskad i någon, så är det ju ofta typ att den personen på ett eller annat sätt spränger ens verklighetsuppfattning. Och det är väl roligare att berätta historier som man på något sätt blir förtjust i, så där passionerat. Jag skulle vilja fråga lite mer om karaktären Liv. Du är redan inne på att
att de på något vis bryter ner alla barriärer vartefter. Kan du inte berätta lite mer om henne? Ja, Liv är en kubisk, ung person som är så här uppfostrad till att vara superlyftare. Alltså det är hennes hantverk, det är hennes yrke. Jag kallar henne hon för att presentera sig, men det kommer visa sig under historiens gång att det där inte är så säkert. Ja, men hon är ganska så här, nöjd med sig själv, men ganska ödmjuk. Och hon kan ruskigt mycket om lyftande, men det betyder mest att hon så här, är rätt bra på människor. Och hon gillar Johnny, den här unga slyngen som hon träffar och kanske tycker att hon har ett fint sällskap. Och Johnny blir väldigt kär i Liv. Och man vet inte riktigt med Liv där i början. Alltså det var det jag kan säga med nu. Ja, för att inte förtala studier kanske. Ja. Mm. Men det, man känner att det är lite farligt att resa också. Samtidigt som man upptäcker nya saker kanske man glömmer bort det man lämnar kvar. Just det. Det stämmer alltså. Ja, nej, men så kan det ju hända farliga grejer. John är huvudpersonen till exempel och råkar ut för en farlig bil och lycka. Du har inte kommit dit än i och för sig. Tappar helt konceptet. Och sen så, ja, så glömmer hon ju till bort sin käresta hemma. Ganska hårt. Men det får ju en sota för. Oh yes. Men... Vad vill du lämna kvar för känsla hos läsaren när man har tagit sig förbi sista sidan? Ja, men det ska kännas bra. Jag tänker att man ska ha varit med om en ganska... Som att ha haft ett väldigt bra häng i några dagar. Jag får jag säga? Ja, en fråga. Ja, du hojtar. Jo, men alltså, det finns ju en bok. Det finns ju en amerikansk författare med Tim Robbins som har skrivit en bok som handlar om tjejer som lyftar också. Och jag har inte läst din bok än, men jag är lite nyfiken på hur de hänger ihop. Liksom. Jo, men Sissy Hatch, som den handlar om, hon är ju avlägsen släkting till Liv. Okay. Och i den här boken klargörs ju också hur det egentligen slutade i Even Cowgirls efterblod. Ja, vad skönt. Mm. Då får jag veta hur det äntligen slutade. Jag läste det. Tack. Någon annan som har en fråga? Vill Hanna? Okay. Får jag ställa en sista fråga till dig då? Gå igenom min lilla lista. Jag tror inte att jag hann med. Riktigt. Au. Jo, hur du... Du berättade lite tidigare att turism känns passé för att det av tusen olika skäl kan vara problematiskt. Men... Hur viktigt har resandet varit alltså, för att bli författare? För att få erfarenheter, för att lagra på sig upplevelser? Hur mycket har du rest med? Jag har rört mig rätt mycket. Jag har varit i Kina och jag har varit i Thailand och i Malaysia. Men annars har jag varit mest i Europa. Men ja, alltså... Jag kommer ju från ett litet ställe som heter Kramfors från början och om man bor på en sån liten ort så lär man sig att röra på sig så här. För att, ja men typ bara att man ska åka handla kläder kanske man ska till grannkommunen eller man går i skolan i en annan kommun. Jag tror att det skapas typ en nyfikenhet, jag tänker att alla människor är nyfikna men speciellt, ja men man börjar ju längta och sådär. Så jag gör rätt en del och jag har alltid så här längtat efter det när jag var liten. Jag måste säga om det med resan och turism, alltså, det är klart att människor ska ut i olika världen. Jag tycker att det finns så himla mycket skit med det. Alltså, det är väl givet för en del av det. Alltså exploatering. Det tror jag. Jättetack Hanna för att du tog mig hit. Vi har naturligtvis boken till försäljning här i vår monter. Vi har öppet 2 timmar till ungefär. Och du kanske har möjlighet att stanna kvar en minut eller två. För frågor eller en signatur. Tack Hanna. Tack så mycket.